Nu när vi vet vad ett operativsystem är så kan vi ju ställa oss frågan, är Linux ett operativsystem? Eller, vad, vad är Linux för någonting? Jag skulle vilja påstå att många misstar Linux för att vara ett helt operativsystem, precis som Windows. Men faktum är att Linux är egentligen bara en del av ett helt operativsystem. Linux är egentligen bara en operativsystems kärna, och inte mer än så. Det ser vi på den här bilden. Där ser vi att Linux utgör endast kärnrollen i ett operativsystem. Och vi kommer ihåg att kärnan kopplar hårdvara mot mjukvara. Det utgör liksom lagret mellan hårdvaran och mjukvaran. Så på den här bilden då kan vi se att å ena sidan så har vi hårdvaran. Hårdvaran är alltså inte en del av Linux. Linux är endast gränssnittet mellan hårdvaran. På andra sidan så har vi mjukvaran. Här har vi saker som stackar, mjukvaruutvecklingsverktyg, vi har CAD-programvaror, Office-programvaror och programvaror för att processa video med mera. Linux är i det här fallet endast gränssnittet mellan hårdvaran och mjukvaran. Men det är väldigt vanligt, skulle jag vilja säga, när man pratar om Linux, även mellan programmerare och folk som faktiskt kan ganska mycket, när man säger att jag kör Linux på min dator. Så då menar man ju kanske inte oftast bara kärnan, utan man menar någonting större. Och Det många förväxlar Linux med är något som kallas för en Linux-distribution. Man kommer inte särskilt långt om man bara tänkt köra en kärna på sin dator. Du behöver fortfarande en fönsterhanterare och du behöver processer. Så man kan liksom inte installera en ren Linux-version på sin dator och tro att man ska kunna få ut något produktivt av det. Utan man behöver ett paket som har dels en kärna och en fönsterhanterare och ett gäng applikationer. Och för att få ner ett sådant paket så ska man inte gå till Linux hemsida och hämta ner det. Utan då måste man vända sig till någonting som heter Linux-distributioner. Och det finns ganska många sådana. De här Linux-distributionerna ser ni här listade. Det är ett gäng logotyper, det är bara ett urval av den stora mängd som finns. Alla kan slänga ihop sin egen Linux-distribution. Men ska man ladda ner någonting från nätet och köpa sin egen dator så är det rekommenderat att man hämtar en distribution från en organisation, en större organisation som har byggt det här åt dig. För då vet att du får en stabil version av kärnan, du får uppdateringar och de tar hand om din dator så att säga. På den här listan av Linux-distributioner så har vi någonting som heter OpenSUSE Vi har Fedora Linux Mint, Ubuntu, XUbuntu och Debian. Alla de här kommer ifrån olika organisationer som tillhandahåller de här distributionerna. Så de här organisationerna har alltså tagit Linux-kärnan De har hittat en fönsterhanterare, oftast open source, I, de här, i det här fallet med de här distributionerna så är det open source. Och de har tagit ett gäng applikationer som de tänker att de här ska ingå i den här distributionen. När de väl har valt ut en fönsterhanterare, de har valt ut sina applikationer, då slänger de ihop de här och bygger någonting som heter en liten isofil. Den här ISO-filen innehåller en installerare som du som användare kan använda för att installera den här distributionen på din dator. Du kan antingen starta en virtuell maskin och installera den här iso på den, eller så bränner du ut den här iso till en riktig CD eftersom att det här är en virtuell representation av en CD. Så du kan bränna ut den till en riktig och använda den för att installera de här distributionerna på en dator. Det är ganska ofta som de här organisationerna använder varandras arbeten för att bygga vidare på en distribution. Som i Debian-fallet, som ett exempel. Det är en organisation som helt från grunden bygger en Linux-distribution. De tar Linux, de tar alla sidopaket och så slänger de ihop det här helt från grunden. Sen har vi organisationer som Canonical som bygger Ubuntu. Det Ubuntu är, är en vidareutveckling av Debian. Så de använder mycket av det som Debian redan har byggt och de bygger sin egen distribution utifrån detta. Det som är bra med att göra på det sättet är att Canonical kan välja ut det som de tycker är bra ifrån Debian och så kan de lägga till, eller ta bort eller byta ut saker som de inte tycker är så bra. Den här kedjan av distributioner fortsätter till och med längre än så. Det finns distributioner som bygger på Ubuntu, som till exempel Exubuntu, vars enda uppgift är att egentligen byta ut fönsterhanteraren som Ubuntu har mot en annan. Man kan säga att det är fortfarande Ubuntu, men det är Ubuntu med en annan fönsterhanterare. Kanske för de som har en långsammare dator, eller för de som inte tycker om hur Ubuntu funkar från början. Det är dock inte bara Canonical som använder Ubuntu som grund för andra distributioner, utan vanliga användare, vanligt folk, kan använda Ubuntu som grund och bygga sin egen distribution. Som till exempel Linux Mint har gjort. Där de har använt Ubuntu, de har bytt ut fönsterhanteraren mot något de själva har byggt. De har inkluderat lite mer kodex och lite mer saker som de tycker är bra i en distribution att ha med. Och sen har de byggt en egen distribution av det. Så det första du ska göra som användare när du vill börja med att testa Linux är att du måste välja en distribution att köra på din dator. Och det är inte alltid jättelätt att välja. Men å andra sidan kan jag tycka att det är lite roligt att sitta och läsa om de olika distributionerna. Vad de erbjuder, vilka fönsterhanterare som de tillhandahåller och hur de ser ut. Och så väljer man någonting utifrån det. Så om vi tar en liten recap på det som jag precis sa. En distribution tar dels Linux-kärnan. De lägger till en fönsterhanterare. Och applikationer som ska ingå i den här distributionen. Vissa applikationer tillhandahålls av samma företag som utvecklar fönsterhanteraren. Som i det här fallet, Gnome Video heter de här. Den här fönsterhanteraren som är default i Debian är Gnome. Så att samma organisation som har byggt hela den här fönsterhanteraren har också utvecklat en videoplayer som ska funka bra för den fönsterhanteraren. Så att... Vissa applikationer är specialbyggda för vissa fönsterhanterare, men det går oftast att köra den i en annan fönsterhanterare, men det kanske inte ser lika enhetligt ut om man tittar till designen. Oftast är applikationer från tillverkarna av fönsterhanteraren designat på ett sätt så att alla ser verkligen ut att passa in i systemet, som Gnome Video till exempel. Sen finns det applikationer som inte alls är knutna mot en fönsterhanterare, som till exempel Firefox. De tillhandahåller bara en webbläsare, sen så spelar det ingen roll vad du kör för fönsterhanterare. Det ser schysst ut överallt. I Linux så finns det en liten Office-miljö som är bra att veta. Är man student och ska skriva rapporter så kan det vara bra att ha en sån. LibreOffice heter den som ingår i Debian. Och den kan öppna Word-filer och den har också ett eget format som är öppen standard för att spara de här rapporterna som ni skriver. Så det här var alltså Debian. Ubuntu byggde på Debian. Vilka av de här komponenterna tror ni att Ubuntu har varit och pillat på? Vi tittar. Ubuntu har bytt ut fönsterhanteraren och programmerat en egen fönsterhanterare. De har också bytt ut lite applikationer och utvecklat lite egna saker som den här Ubuntu Software Center. Det är som en appstore för Ubuntu där du kan hämta ner saker som VLC Media Player och andra programvaror. Vissa applikationer är orörda, som Firefox finns fortfarande kvar och LibreOffice. De flesta paket som finns tillgängliga för Debian kan du också installera i Ubuntu. De är så pass kompatibla de här systemen så att du kan installera samma paket i båda oftast. Men ibland kan du stöta på paket som egentligen bara är designade för Ubuntu och därför inte funkar på Debian. Eller vice versa. Vi sa lite tidigare att det fanns en distribution som heter Xubuntu som bygger på Ubuntu. Vilka delar tror ni att de har modifierat här för Xubuntu? Vi tittar på det. I Xubuntu, då har man bytt ut hela fönsterhanteraren mot XFCE, som är en fönsterhanterare som är lättare för lite sämre datorer att köra. Och Den kräver mindre av grafikkort och CPU för att kunna rendera grafik på skärmen. Så Exubuntu passar väldigt bra för att köra i virtuella maskiner eller på datorer som inte har lika bra hårdvara som moderna datorer. Applikationerna är i stort sett orörda. Förutom att det finns lite XFCe-specifika applikationer som den här lilla filhanteraren. Som, som är utbytta, men det är för att XFCE tillhandahåller en egen filhanterare. Som funkar bra för XFCE och som ser bra ut i den miljön. Så att det är lite små saker som har bytts ut, men i övrigt så är det samma system. Så lär du dig ExUbuntu så har du inga problem med att hoppa över till Ubuntu vid ett senare tillfälle. För det är i princip samma system, de ser lite annorlunda ut. Så nu vet vi hur vi kommer igång med Linux när vi installerar det på vår egen lilla dator. Men är det den enda platsen man kan köra Linux på? Nej, Linux körs på massvis med olika ställen. Ja, dels så kan vi ju köra det på vår lilla laptop själva eller på vår stationära dator. Och vi kan ha det som en gamingdator också. För nu finns det jättemycket spel till Steam som vi kan köra. Och det finns bra stöd för grafikkort. Så att man kan komma igång och köra, komma väldigt långt med att köra Linux på sin lokala dator. Men där Linux har blivit allra störst. Det är i den mobila sfären och när det kommer till datacenter. Dels så driftar Linux till stor del de datacenter som finns idag. Men ska du spinna upp en virtuell maskin i ett datacenter så är också den oftast baserad på Linux. Linux är stabilt, det är populärt och välanvänt och det har blivit väldigt stort i det området. Säg att ni kommer så långt som programmerare så att ni faktiskt vill börja titta lite på Linux källkod, ni vill börja modifiera någonting, kanske förbättra någonting, lägga till någonting eller kanske ta bort någonting för att optimera. Hur får ni göra det? Vad finns det för regler ni måste förhålla er till? Ja, vi tar det här lilla exemplet, vi låtsas att vi har programmerat hela Linux nu på, vad blir det? 10 Tio, 10 rader källkod sådär. Här är vi. Eftersom att Linux är open source så finns källkoden öppen på nätet så det är bara för oss att ta och ladda ner den. Som vi vet, när vi laddar ner någonting från nätet så får man inte göra precis vad man vill. Man får inte dela med sig av sånt man laddat ner från nätet hur som helst utan det finns upphovsrättsregler man måste förhålla sig till. Jag ska försöka sammanfatta de upphovsrättsregler som gäller för Linux här ganska kort. Men, ska ni faktiskt gå in och göra någonting så vill jag att ni går in och läser licensen för Linux. Så att ni har stenkoll på vad ni får göra, för att jag kan inte sammanfatta den på bara någon minut så här som jag gör i den här videon. Linux ligger under licensen GNU General Public License Version 2. Vilket man kan säga är en licens specialanpassad för fri och öppen programvara. Det innebär att All kod som delas med den licensen måste vara open source. Du kan alltså inte dela med dig av en programvara under den licensen och ha den stängd. En, en programvara under Gnu General Public License version 2 är aldrig stängd, för då bryter man mot licensen. Det här innebär att, säg att vi laddar ner Linux, källkod alltså i det här fallet, och vi vill göra en modifikation, vi ser att det här är en liten bugg, vi skriver alltid ut tiden statiskt. Vi vill ju skriva ut tiden dynamiskt. Så att vi, vi tar bort den där och vi gör en liten modifikation här så vi ändrar det, fixar det. Då har vi gjort en modifikation av källkoden i det här fallet. Så länge vi behåller den här imagen för oss själva så behöver vi inte dela med oss av någon källkod. Så att om jag, om jag anpassar kärnan på det här sättet, jag kompilerar den och kör den på mitt system. Då behöver jag inte dela med mig av någon källkod till någon annan. Men om du har tänkt att dela med dig till dina vänner eller till några andra. Du kanske vill sälja din kod. Spelar ingen roll. Ska du dela med dig av koden så måste alltid källkoden finnas tillgänglig. Och den måste behålla samma licens. Du får inte liksom stänga dina delar av koden. utan Du måste behålla det som open source och under GNU General Public License Version 2. Med det sagt, skickar du din binära blob här nu då till dina vänner så måste du ha något sätt för dem att kunna komma åt källkoden också. Så den måste vara lättillgänglig för dina vänner. Tesla är en stor användare av Linux. Ja, inte den Tesla, utan den. Linux styr många av de små inbyggda system som finns i den här bilen. Det gäller autopiloten, displayen som finns i Teslan och så vidare. Linux utgör en stor del av Tesla. Och för att Tesla skulle få det här att funka så har de varit tvungna att gå in i källkoden och modda lite. Lägga till stöd för de hårdvarukomponenter som de har. Så Tesla har gjort precis det vi gjorde tidigare fast i sina produktionsbilar då så att säga. Tesla har fått kritik eftersom att de har sålt de här bilarna och inte tillhandahållit den här källkoden och deras modifieringar till slutanvändarna. För när du köper en Tesla så köper du inte bara hårdvaran, du köper ju alla mjukvaror som ingår i bilen. Och det innebär att du får inte bryta mot licenserna för de här mjukvarorna som ingår i bilen. Utan de är lika mycket en produkt som själva hårdvaran och därför så måste ju GPL version 2 uppnås om du då använder det i din bil. Den här kritiken fick Tesla att till slut släppa ut sina förändringar till allmänheten. Det går att läsa om det här om ni googlar lite, så kan ni läsa om den här nyheten. Så det är ganska, det är ganska spännande egentligen att, att det funkade på det viset i det här fallet. Hade Tesla kunnat gjort på något annat sätt? Finns det några alternativ till Linux nu? Om man behöver en kärna, man vill inte utveckla den helt från grunden, finns det några alternativ? Det finns ett system som heter FreeBSD som också är en kärna. Och den är Relativt kompatibel med Linux, så kan du Linux så kan du ganska enkelt hoppa över till FreeBSD. För båda följer Unix-standarden till viss del. Och det som skiljer FreeBSD från Linux är licensen egentligen. Licensen som FreeBSD har för sin kärna är mycket friare än vad Gnu General Public License är. FreeBSD använder sig av en licens som faktiskt innebär att du får modifiera källkoden och du kan stänga den efteråt. Så skulle vi använda oss av FreeBSD-kärnan istället Så skulle vi kunna fixa den här lilla buggen som var Så nu har vi samma kod för Linux så att vi låtsas att det är FreeBSD istället Vi gör en liten binary blob av den, vi kompilerar den i en kompilator Och vi skickar den, vi säljer den kanske, eller vi skickar den till våra vänner Eftersom att vi använder oss av FreeBSD som kör FreeBSD-license Så behöver vi inte dela med oss av källkoden det finns några saker som, som vi inte får... Det finns regler fortfarande, den är inte helt public domain den här. Precis som i Linux-fallet, om ni nu går in och moddar i Free, FreeBSD, läs på då för FreeBSD-license vad det innebär och vad ni måste göra. Så att det finns fördelar med att använda sig av FreeBSD istället för Linux. Men samtidigt så är det kanske just det att man har varit tvungen att dela med sig av sina förändringar av Linux som har gjort att den har blivit så stor. För när programmerare gör förändringar och delar med sig av källkoden så bygger de samtidigt på original-Linux-kärnan. Utvecklarna av Linux kan ta de här modifikationerna och stoppa in dem i Linux igen om de tycker att någonting har varit väldigt bra. Ta Tesla nu som exempel. När Tesla delar med sig av sina modifikationer av Linux-kärnan och säger att de som utvecklar Linux säger att ja, men det här är superbra förändringar, då kan de ta dem och stoppa in dem i kärnan igen. FreeBSD är därför kanske inte lika utvecklat som Linux, men det är fortfarande en väldigt populär kärna. Och det finns många olika spelkonsoler som använder sig av FreeBSD för att kunna stänga kärnan och bygga ett eget operativsystem Som de inte behöver dela med sig av kärnan till andra med. Vi har också routertillverkare, switch-tillverkare som använder sig av FreeBSD för att bygga mjukvara till sin hårdvara. Det var allt som jag ville prata om i den här videon. Jag hoppas att ni har lärt er någonting och jag hoppas att vi syns i nästa video.